Hej, välkommen till en instruktionsvideo med mig, Max Persson. Idag pratar vi puttning. Vi pratar själva puttrörelsen och hur jag skulle vilja att klubban ska röra sig för att vi ska ha lättare att stå still och behålla kontrollen i hela rörelsen. Vi hoppar igång med en gång. I min värld är det väldigt viktigt att underkropp står still när vi slå våra puttar bara för att vara i kontroll över hela rörelsen. Det är på så vis jag tycker att vi har lättast att kontrollera vart på klubban vi träffar när vi puttar. Men också distanskontroll och också riktning, som du säkert vet i det här laget, att jag tycker är väldigt, väldigt viktigt. Problemet jag ofta ser hos golfare är att om jag har en dålig förståelse för hur klubban ska röra sig när jag puttar, så kommer det också påverka hur min kropp rör sig. Det vill säga att försöker jag tvinga min klubba att vara rak på vägen bak, då blir det gärna att jag följer med, jag försöker manipulera. Och jag följer också gärna med framåt, vilket skapar problem att kontrollera längd, men också riktning som sagt. Och det jag vill, det är faktiskt att jag ska vara så still som möjligt, som sagt, egentligen från höfterna och neråt. Eftersom vi behöver inte använda den kraftskaparen idag. Och en enkel övning bara för att känna hur jag skulle vilja att klubban jobbar. Där man har tanken på att jag har en sticka som går från toppen på min klubba in i min navel. Och den stickan ska hela tiden under min puttrörelse vara i kontakt. Det vill säga att jag ska alltid ha ungefär lika långt ifrån toppen på min klubba in i naveln på mig. Det vill säga att när jag svingar bak så känner jag att toppen på klubban pekar in i naveln. För att uppnå det så måste ni, som du ser, lyfta på klubban på vägen bak lite grann. Jag jobbar inte längs marken och tvingar med kroppen, utan jag lyfter på klubban ut lite grann. Och samma sak, jag går fram, jag kommer ner igen och fortsätter framåt. Och samma sak där, jag lyfter på klubban lite grann för att verkligen ha känslan av att jag har ungefär samma avstånd till toppen av klubban. Det här ska jag göra, det är helt enkelt bygga en känsla av att jag kan stå väldigt stabilt och stilla när jag slår den här putten. Och ha kontroll på träffbild, jag har kontroll på rörelse och allt vad det är. Och jag vet att jag jobbar på ett bra sätt. Jag ska inte behöva egentligen kompensera genom att glida i sidled eller någonting sånt. Utan jag har allting väldigt väl under kontroll. Och ett enkelt sätt att bara känna det här är att man greppar klubban med sin övre hand. Sen tar man pekfingret på toppen av klubban, tummen i naveln. Och sen kör vi ett par övningssvingar där vi bara känner att de här två alltid är i kontakt. Vi går igenom. Känner att allt är bra. Sen lägger vi på den andra handen. Vi kör ett par övningssvingar till med samma känsla egentligen. Försöker härma samma känsla igen. Därefter går vi på en boll. Återigen försöker hitta samma känsla. Känner man att man har problem med det kan man göra hela övningen igen. Det vill säga man slår en putt med fingrarna på klubban och i naveln. Och svingar igenom. Men som sagt, börja med den övningen utan boll. Lägg på båda händerna. Försök hitta samma känsla även där. Och sen går vi fram, slår en boll. Försöker hitta samma känsla. Se hur det känns. Är det så att du känner dig mer stabil? Är allting mer under kontroll? Och framförallt, hur känns träffen på klubban? Där har vi mycket att hämta genom att vi träffar bollen ofta mycket bättre. Vi har en bättre kontroll på hur vi kommer till bollen. Det hjälper oss med både längdkontroll och riktning, vilket är väldigt viktigt i puttningen. Tycker du om det vi gör här på mvsbgolf.se, så rekommenderar jag verkligen att prenumerera på vår YouTube-kanal. Då missar du ingenting som vi gör nu eller i framtiden. Det här är helt gratis och kommer fortsätta vara helt gratis. Vi finns också på sociala medier. Kom gärna in och snacka golf med oss där. Så länge får jag tacka så mycket för att du tittade. Lycka till med träningen och kör hårt.